Vi har tidigare genom hela den här kursen haft en sats som vi har byggt på ett antal påståenden i. Där har vi haft ett antal påståenden som är ekvivalenta. Och jag har kallat den för huvudsatsen. Och nu när vi har gått igenom linjära avbildningar och egenskaper hos linjära avbildningar så kan vi presentera den slutgiltiga versionen av den här huvudsatsen. Där vi har lagt på ett antal nya villkor. Och styrkan hos den här huvudsatsen är att vi knyter samman många olika områden i linjär algebra. Linjär algebra handlar om att titta på några grundläggande koncept som linjära ekvationssystem och vektorer fast ur olika synvinklar. Och nu kan vi koppla ihop alla de här egenskaperna. Och jag har skrivit upp hela satsen här, alla de här villkoren som är ekvivalenta. Och det är påståenden som gäller kvadratiska matriser, en gånger en matriser A. Och alla de i vitt är de vi har haft tidigare. Och nu när vi gått igenom linjära avbildningar så kan vi också lägga på de här i grönt. Så de här tidigare har vi sett att kolonnerna i A utgör en bas, är linjärt oberoende och spänner upp Rn. Nu när vi pratat om determinanter så kan vi också lägga in att raderna uppfyller samma egenskaper. Och det har att göra med att determinanten av A och A-transponat är samma. Sen har vi haft ett antal egenskaper som gäller hur många lösningar systemet AX lika med Y har. Att vi har en tydlig lösning för varje Y, för något Y och att vi har lösning inte nödvändigtvis entydig för varje Y. Alla de är ekvivalenta. Och vi har också tittat på några andra ekvivalenta villkor som handlar om att A har en invers. Att rangen för A är lika med hela N. Och ett som är kopplat till determinanten, att determinanten A är skilt från 0. Och nu när vi har gått igenom linjära avbildningar så kan vi också lägga på följande. Att om vi bildar de linjära avbildningar som har just A som avbildningsmatris så följer det att den avbildningen är bijektiv. Och dessutom så är det helt ekvivalent med att den då samtidigt är injektiv och surjektiv. En liten kommentar ska jag göra här kring just det fallet att i huvudsatsen här för linjära avbildningar och kvadratiska matriser så är det faktiskt ekvivalent att vara injektiv och surjektiv. Och det verkar ju lite konstigt. Nu har vi infört två olika begrepp. De kan ju inte vara ekvivalenta alltid för då hade vi bara behövt ett begrepp. Men tänk på att de här begreppen är ekvivalenta. Det är för att vi har kvadratiska matriser och att vi har linjära avbildningar. Om vi inte har kvadratiska matriser så behöver inte de här vara ekvivalenta. Ska säga det att de här 13, 14 och 15, de kan vi se att de är ekvivalenta med de andra påståendena om vi tittar på påstående 7, 8, 9. För tittar vi på påstående 7 här, att vi har AX lika med Y har en tydlig lösning för varje Y, så uttrycker det precis det vi har gått igenom tidigare, att avbildningen är bijektiv. Och påstående 9, att AX lika med Y har lösning för varje Y, ja det uttrycker precis att den är surjektiv, den här avbildningen. Och vi kan använda här att egenskap 8, att den har entydig lösning för något y, att det är ekvivalent med egenskap 7. Kombinerar vi det så följer det att även egenskap 13, att injektiv är ekvivalent med detta. Så en kort video men bara för att presentera den slutgiltiga versionen av huvudsatsen som vi nu kan använda. Där vi har 15 olika påståenden som är ekvivalent.